Kalvträsk-TV. When there are no other alternatives. Ja, under september hade en bastu börjat uppföras vid Kvarndammens vildmarkskamp i Kalvträsk. Och måndag den 23 september begav sig Kalvträsk-TV för att dels ta tempen på bastubyggandet och även bevittna upptagandet av bryggorna vid Kvarnedan. Så häng med! Kvinnor som vet hur man bygger en bastu. Ja, efter några månaders tystnad så är det dags för Kalvträsk TV igen, och senaste gången jag stod med Ove Söderström var ju när det var städdagar på gamla skolan förra året i maj, och nu är det september 2013, och även på hösten försiggår ju lite bygg och underhåll. Vad kan du säga om det senaste projektet som pågår här i bakgrunden? Ja, ett bastubygge då som tänkte för att gästerna i stugorna ska använda. Och det påbörjades när? Ja, det påbörjades nu under sensommaren här. Hur långt har arbetet fortskridit här i bakgrunden? Ja, hej, bara du vänder om, då ser du själv. Nej, men kanske hörs också att det är några folk som spikar. Vi håller på med ytterpanel nu på utsidan. Och taket är lagt, och undertaket är lagt, så att det är skydd mot regn i alla fall. Procent klart från 0 till 100? Ja, det är väl kanske 50%. Ungefär. Stugbyn alltså på utbyggnad här. Det är ju en liten turismsatsning kan man ju säga. Och vad kan du säga om bokningssommaren idag här på Vildmarkskampen Kvarndammen? Ja, i sommar har faktiskt varit lite bättre än tidigare år. Det måste jag säga. Jag har varit dels var det en giftermål som lockade några gäster. Och så sen på det blev en... ja, någon begravning, så att det var gäster från södra Sverige som bodde några dagar. Och sen har tyskar bott där och som har jagat älg bland annat, och lite av varje. Så mycket bättre än tidigare år. Vi såg nästan så att det var lite överbokat där ett tag också. Det kan ju bli vissa gånger här, så att säga, med mer gäster än vad som finns utrymme, men här är mycket sällsynt. Hur skulle du sammanfatta turismsommaren här då i Kalvträsk 2013? Ja, det gäller stuguthyrningen och gamla skolan, så har varit mycket bra. För gamla skolan har varit uthyrd hela sommaren till röjningsföretag och plantsättningsföretag. Hur ser du på stugbyns framtid här då? Det är lite visioner om typ få en servicebyggnad och sådär, och lite annat i framtiden. Ja, helt klart, visst är det bra här väl, men det återstår ju att se hela lång tid, så att det är mycket som fattas än. Okej, då får jag tacka för den här gången, och lycka till med byggandet framöver, Ove Söderström. Tack ska du ha. Vinkar Karl från sin brusande älv. Och tre gånger sen död gräver en själv. Kalvträsk TV. When there are no other alternatives.